Hej, Jens Berggren, hållbarhetsstrateg på LRF. Du har idag pratat för 150 deltagare på livsmedelsdagen i Västra Götaland. Vilket var ditt viktigaste budskap till dem? Jag skulle säga att mitt viktigaste budskap var att förklara hur... Visst, vi kan prata om att liksom lantbruket ska ställa om och bli mer hållbart och mer miljövänligt. Men det viktigaste är ju vad vi kan göra för att bidra till ett mer hållbart samhälle. Så istället för att rikta in oss på att göra oss mer effektiva och vi ska minska vår så kallade miljöbelastning, så måste vi ju snarast få samhället att prata om hur vi kan bidra till att göra hela samhället mera hållbart. Och jag skulle också säga att det ännu viktigare där är att förstå att när vi går mot en cirkulär bioekonomi, så är det ju vi som sitter på framtidens resurser. Det som kan göra våra samhällen hållbara, välfärdssamhällen i en trygg omvärld. Och då är det bara kloka, duktiga bönder som förmår att hantera jordmån och årsmån och producera alla de resurser som samhället behöver. Så budskapet är: vi måste växa. Vi är den hållbara tillväxten.